Hallå allesammans, välkommen med mig Smutsen, vi spelar Planet Zoo igen. Det är för härligt. Jag är hyfsat nöjd faktiskt med hur det här blev då. Skulle kunna beskära ner lite, ta bort lite vatten för att kanske få in någonting mer, men jag är hyfsat nöjd ändå att det ska finnas. Det här är ju badplatsen då, det här kan de liksom ligga och plaska lite, och här är bara för att fukta sina hovrar, är det så man säger, klövar, jag vet inte. Ja, de kan ju gå i alla fall, de drunknar inte om de plaskar där, kan man säga så. Jag har ju en grej jag såg här, vi fick ju massa djurbekymmer här. Jag krängde iväg alla fjärilar och det är slutet på förra, så nu är det löst. Men jag ser ju här på min sällskaplighet på mina mandriller. Och de är ju inte jättemånga som vi ser. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mandriller bara. Och det är någon som är här, tant mandrill. Jag vet inte hur länge de lever, jag kan inte gå in i Sopedia. Men hon är ju äldre. Kort och gott, äldre. Och då är det så här. Och så kollar vi här. Två hanar kommer, ungtuppar som kommer utmana Adesola här sen. Men Adesola börjar ju också bli till åren, om man säger så. Så det är bra, så det fylls ju på där, om man säger så. Och så kollar vi liksom en kvinna här då. Fertilitet är dålig så här då. Det är lite inavel här. Det är därför generna kanske inte är det bästa. Who cares? Men det jag är orolig över i den här sällskapligheten då. Så när man hoppar in på Sada här då, som är ung då egentligen. Vi tar Afia till exempel. Så ser vi här då. Plats liksom. För litet område eller akuta problem med trängsel. Och mandrillerna som vi har, de är ju här. Alltså, det är ju ett rätt stort habitat ändå. Tänker jag. Om vi slänger på, kan vi ta... Har vi något? Där har vi habitat. Det här har vi ett habitat. Har vi något djur? Där har vi ett djur. Så ser vi ju liksom att det här är ju ett väldigt stort område ändå. Eller hur? Jag tycker faktiskt att de borde tycka om det här mer än vad de gör, om man säger så. Jag kollar ju, de kommer ju upp här. De kommer väl kanske, jo du ser, de kan komma upp på toppen. Det är därför det räknas in blott, om man säger så. Så att de kommer ju verkligen överallt. Vilket gör att, vad ska jag göra här för att de ska ha det bättre? Alltså, få större utrymme. Det finns ju liksom ingen expansionsområde här någonstans åt något håll. Det finns ju möjlighet att ta bort vatten för att bygga, men då blir det liksom med en mur runt och istället här. Och det kanske liksom inte det riktigt jag är ute efter. Och då kommer ju frågan också hur... Ja, men vi får ha det beaktning, för de är inte så många tycker jag. Eller så får vi acceptera att de inte ska vara så många, så att vi har en liten stan. Men jag har låtit tiden gå pytte lite. Och vi ser att folket börjar ju strömma här. Redan nu. Så nu ska vi helt enkelt här nu. Vad behöver vi ha? Vi behöver ha matstånd. Vi behöver ha... Vad heter det? Information om alla djurarter. Högtalare. Någon som står av förespråkar om djurarterna här då. Så då ska vi försöka få till det. Vi behöver se till att ha vatten och el. Så vi börjar slänga på kartan här först och främst då. Temperaturer. Här. Det är varmt. Det är inte det vi gör. Vatten. Vi har två saker här. De här vattnet kommer bli... Och den klarar sig precis här, va? Eller hur? Det är därför. Precis som typ den gör. Den klarar sig precis. Så de här två behöver vi se till att ha vattenrening för. Det ligger väl under... Vattentemperatur och vattenrening. Så det funkar ju åt, vi behöver ha den typ där då. Så om vi tar bort, då är det H va? Mm.
på igen. Den har ingen ström, det är därför det inte funkar. Tching. Och då ska vi kolla ström och så ser vi här att där jag här där jag hade tänkt bygga lite grej har ju ingen power. We need power to the people. Frågan är om en vindturbin här kan göra susen, eller hur? Vi sätter en vindturbin i. Där det var någonting. Har lite vindturbin här. Kolla, du går. Du går att placera ut den. Svävar i luften där. Nej, nej, nej. Vi behöver ju se till att när även när det snöar att vi måste ju ha fett med el. Oh, nej, puss, puss. Så vi skulle ju vilja ha en eltransform. Nu börjar de skriva igen på jobbet. Så här någonting skulle jag vilja ha. Där, perfekt. Med solpaneler då? Ska vi använda oss solpaneler? Om vi tar bort hårt. Jag funderar på om vi ska sätta solpaneler här då. Det kanske inte blir... var väldigt steget. Nu blir det bättre. Men varför kan jag inte avsluta grupp? Så nu så nu så blir det. Jag undrar vad som höll på här. För vi behöver ha mycket här. Och kan vi få vi en tillräckligt här också då? Vi tar avsluta självklart. Okej, vi får fixa till de där benen sen. Då ser det ju ändå ut som att allt där vi vill själva bygga har vi el. Och då kan vi bara, eftersom varför jag använder solceller så här, de stör ju liksom inte, vad heter det, besökarna. Här tänkte jag kanske bygga just besöks... Alltså inte besöks utan personalgrejer här. Så det passar ju ganska bra att ha de här grejerna här ändå. Sätter den på andra sidan istället. Så kollar vi elen här nu då. Så är det liksom på vissa ställen. Här kommer det bli bekymmer under vintern. Så är det bara. Vi får acceptera att vissa delar av det här habitatet kommer vara liksom snöbeklätt. Men vissa delar kommer vara mindre snöbeklätt. Kommer vara skönt. Och nu hoppas jag att den där inte negativ påverkan där. Du ser, klarar perfekt! Perfekt, perfekt. Ibland ska man ha lite flyt också. Vattentemperaturhållen däremot. Nej, det får frysa under vintern. Jävla skit. Jag har inte lärt mig hur jag ska tänka ännu när det kommer till sån här förebyggande syfte att försöka tänka hur man ska placera ut el och infrastruktur så där. Jag bara mörser på att men det här blir ju bra. Sen bara just jag ska ha sånt där skit också. Ström, vatten igen. Yes, det finns inte så mycket där. Ja, men då har vi fixat två svävande plattformar som är nästan halshög en giraff som behöver
huka huvudet. Det skulle vara skönt om det glitchade igenom där. Skönt, det var väl inte riktigt det ordet vi ska ha. Men då börjar vi här nu. Nu ska vi se. Var tar vi anläggningen här då? Besöksanläggningar. Donationslådan, det är ju prio nummer ett. Vi slänger en donationslåda där. Vi sätter i hörnet. Ingen ska kunna missa donera mera. Det här är det sättet jag tjänar pengar på. Och det ska inte förstas med soptunnor då, så sagt. De här pengarna hoppas jag att jag får in blixtsnabbt tillbaka så här. Bra! Så är de pengarna tillbaka. Vad har vi fått mer för spännande grejer? Vi skulle ju ha en talarstol, va då? Just det, det har ju kommit en uppdatering där. Souvenirbutik där man kan fylla på med hyllor och varor. Det måste vi titta in på också exakt vad det är. Om vi kollar här. Inte utsiktspunkt. Där! Föreläsningspunkt ska vi ha. Tre stycken tänkte jag på. Jag tänkte ha en föreläsningspunkt typ här. Och sen ska vi ha en föreläsningspunkt på andra sidan. Där. Ja, vi kör väl två föreläsningspunkter till. Vi kan ha en åt det hållet också, kommer jag på här nu. Vi har inte fixat det till någonting. Föreläsningspunkt där. Och sen kör vi en föreläsningspunkt. Nu. Jag kör mycket föreläsningspunkt här nu. Nu ska vi försöka sätta upp dem där. Det var länge sedan jag höll på med någonting här. Ja, dekorbetyg. Ja, det var ju synd. Koppla tårplatsen. Nej, ingen utbildning. Du ska vara indisk elefant. Kör januari, år 70. Är det bara en här? Ingen utbildare tilldelats. Det är helt okej. Okay. Jag skulle vilja liksom ha att varannan, det här är schemat då, i januari, sen till exempel i typ juli, då kör vi tapiren där, men oj oj oj, besökare, många besökare, gråsälen hinner inte så många till. September, oktober, april, mars. Mars, inte inställd. Jag tyckte det var inställd där. Men då har vi januari då. Ja, okej. Ja, men vi får väl köra bara en kontroll det. Duplicate this. Och sen kör vi en där också. Och så får vi sätta in en tapir på den. Så. Och den kör vi då i juli. Vad ska vi ha för härligt här då? Folk behöver lära sig om gnuer. Folk behöver lära sig om... Ja, just ja. Tog vi busken där. Du ska vara i februari. Vad vill ni lära er om här? Ska vi ta en struts där då? Och då får du köra april, tar vi där. Ba-da-da-da-da. Och vi behöver mer sådana här platser. Jag trodde jag skulle kunna ta en dromedar. Kör det i juni. Nej, vi ska inte koppla några århörplatser. Det blir lite långt ifrån. Jag gör så här.
Vi måste bara få igång det här. That's what's counting. Där hade vi dromedar och där hade vi nilvattenbock i augusti. Då ska vi inte ha den, då ska vi ha en steppzebra i september. Och där tar vi en giraff i oktober. Då tar vi den. Och efter giraff blir det en antilop i november. Och så tar vi den. Och sen efter... Vi har alltså... Okej. Vi saknar en. I december här då. Vi skulle vilja haft behövt en till. Så den där onyxen också får. Vi tar så där då. Och så sätter vi bara... Vad har vi den där lilla... Oryx var det visst. Så, då får du köra... Vi körde på Nevarstro. Så bra. Då har vi fått ut alla talarstolar. Och då ska vi se... Hantera föreläsning här då. Vi har ju då rödvaru, ringsvans, lemur. Det är väl samma... personal här, där. Utbildare, vi har tre utbildare. Vad säger du? Sysslolös. Okej, utbildning apa. Den här zonen, utbildning apa, arbetszon. Utbildning apa. Så inte skapa arbetszon. Där, arbetszoner, utbildning apa. Redigera arbetszon. Det är ju långt att gå här. Utbildning apa är där. Vi... Vart hade vi utbildning apa från sen någonstans? Vart står den och blockerar? Här, mitt i, där. I mars. Kan man inte ha ett nytt schema? Alltså lägga till fler. Är det bara typ en man kan ha? Jag tänkte om kunde man lägga till fler. Det var schysst. Ingen musik. Nej. Hantera föreläsning. Okej, den en sak som är säker här då. Vi anställer nya föreläsare då. Ska vi ha en som hanterar tre stycken? Kan det vara så? Vi gör så. Och då kollar vi här. Då har vi 1, 2, 3. Så det är alltså 1, 2, 3, 4 härliga smurfar till. Personal. Utbildare. Så, då har de svävandes i luften. Ingen arbetszon. Nu ska vi se, nej, arbetszoner. Ny arbetszon. De tre. Så det är nu vi måste justera månader sen. Så att de inte ligger typ efter varann. Det gör de ju nu, så vi får ju kanske flytta om här och det. Vad heter den här? Vad ska vi döpa den här arbetszonen till då? Inte vet jag. Bära!
Vart är vi någonstans? Hur står man savann då? Nej. Inte savann, då kommer det bli mixed. Vi måste ha någonting med siffror typ, eller ABC. Ja, vi ska kolla om vi tänker. Vi sätter vilka djur har vi här då? Zebra. Och noshörning. Okej. Okay. Oj. Vart hamnar utbildningen någonstans då? Det kändes som att de ingick i en utbildning här nu. Tre byggnader. Var det arbetszon 23? Arbetszon 24 hade ingenting där. Redigera arbetszon. Bra. Vad var det då? Noshörning / zebra. Inte zebra. Zebra. Ja. Okej. Nu ska vi se. Du hade september. Augusti, september. December. Då sätter vi, jag tänker då, januari, februari. Vi tar februari. Mars, april, maj, juni. Juli, augusti, september. Vi tar oktober på det då. Så. Och sen ska vi. Du är i luften här. Nej. Vad händer nu? Kan jag inte markera dig? Det verkar jag inte kunna göra. Okej. Då ska du vara. Ja, just det. Utbildning. Jag ska hitta utbildning självklart. Så att den hamnar där nere med de andra. När de hamnar i huller och buller, då blir det jobbigt så här. Noshörning, zebra, redigera. Går vi ändra här ute? Så. Utbildning. Härligt, då har vi en utbildning. Klar. Och nu har jag kommit åt någon knapp här igen. Jag blir alltid så här chockad. Vad är vi? Så, är T. Kom ihåg T. Den knappen. Nu ska vi fixa mer arbetszoner här då. Ny arbetszon. Vad hette de här då? Dromedar och struts. Det var ingen struts där. Dromedar och giraff. Så dapper den till. Dromedar och giraff. Medar / giraff. Är två FB-raff. Så. Och då ska en i personalen där. Bra. Nu kanske inte personalen hamnar rätt, men det spelar ingen roll. Och vad hade vi för djur? Just det, månader där också. Månader. Så att det inte blir tokigt här. November. Ska vi, den där vi började väl där. Det var juni, februari. Då tar vi januari på dig där då. Februari. Då tar vi maj i mitten där då.
Och där hade vi oktober. Ja, men november. Bra. Undrar om man pimpar ut dekorbetygen, så vi kanske får ställa ut lite buskar eller något sånt där. Otrevligt, trevligt, skit. Bra! Ja, här hade vi ju en oryx, struts och gnu. Ny arbetszon. Bildning. Strutsgnu. Personal. Och just det, månader här då. Så att de inte går in igen. Tar vi dig i juli. Och så får du december där då. För du var en bit inne på. Ja, bra. Och här har vi då elefant. Utbildning. Elefant. / tapir. Skönt, då har vi typ steg ett klart här då. De kanske förflyttas sen, men nu har ju all personal här i alla fall ett utrymme att någonting att prata med. Skönt, steg ett. Vad skulle vi mer ha här? Vi ska ju då, vi börjar väl med mer anläggningar. Vi ska inte ha några transportfordon. Vi ska ha lite högtalare. Inte ambient utan utbildningshögtalare. Det här är sån här grej som jag känner. Oj. Okej. Så man kanske ska ta bort den där kartan för. Nu skriver jag. Då har vi två. Tre. Nej, det funkar inte då där. Måste dubbeltrycka H, vet du. Jag ber om ursäkt, jag glömmer alltid bort att stänga av ljudet. Hade vi några utbildningshögtalare här? Nej. Då har vi utbildningshögtalare ute. Ska vi kanske se till att de... En indisk elefant. Hur lång räckvidd ska vi ha? Ta en 10 på dig. Kan vi ta en 11 kanske? En 11 tar vi. En 11, det är fint. Så. Annars kommer vi ta bort de här. Och här ska vi ha tapir. En 11 på dig med. Kolla, det blev perfekt det där ju. Och vad skulle vara här då? Vi börjar med en gruv för att det är det lätta att söka upp. Ingen jävla musik. En sjua. En struts. Åtta.
Dromedar. Vi måste upprepa de här högt. Dromedar, och då kommer bocken. De får inte korsa varandra, det är absolut viktigaste. För det, då blir det noise. Ich nicht gut. Var bocken? Ser bra. Nej då, vi tar den till 9 här då. Så. Efter zebran ska vi ha en giraff. Och efter giraffen ska vi ha en antilopen. 9. Efter antilopen kommer en... Och en oryx. Och efter oryx kommer noshörningen. Det blir bra. Det är inte rött någonstans va? Nej, kolla. Och perfekt. Det var en perfekt placering. Då börjar väl om där. Struts. Tog en ström. Vi tar en dromedar där då. Så mycket vi behöver placera ut här. Vad ska vi... En zebra. Då är utbildning i högtalare ute. Vi slår på tiden här bara lite, salla för landa lite så allting får hoppa igång så det händer någonting. Vi slår på tiden gånger 2. Så innan vi fortsätter här, för jag ser att tiden har stuckit iväg. Anläggning utan ström, det var sånt här jag ville se. Oh, den är precis utanför. Då klarar den sig. Akut, det har jag gjort redan. De har varit där lagat nu. Kanoners! Jag tror att det blev lite rubbat här då. När jag skulle ha så mycket djur att alla helt plötsligt bara sprang. Vad har vi nu fått här för någonting? Som innehaver för. Det här var ju lätt. Nu börjar Nilvaranen och bråka om sin... Så vi har 6200 besökare nu. Vi har 1,1 miljoner så att allting går jättebra. Vi ser ju här. Oj, oj. Föreläsaren står där. Folk kommer. Med sina roliga ballonger. Och ska lyssna lite. Nu kanske inte jag ställde in. Juli. Januari. Ja, men det var ju bra det där. Det är så här jag hade hoppats på att det skulle locka här då. Och jag vet inte alls. Så det här ser ju jättebra ut tycker jag. What the fuck was that? That was a dude. Det såg ut som att det var någon som kastade någonting. Vi måste sätta upp sådana skyltar. Övervakningsskyltar och do not feed the animal. Det var en bra föreläsning. Alla verkade vara jättenöjda och glada. Då verkar det som att vi har satt upp allting så allting verkar funka. För här har vi en ny föreläsning eller på säga. Det var vi inte alls. Det var bara att folk var väldigt intresserade av att lämna besök. Inga donationer ännu. Fan, jag var snål jobbar. Give me the money. Ni måste betala för det här. Ni vet att de här djuren är inte gratis. Det förstår ni va? Bäst för er att ni förstår det. Okej, fortsätt. Mekanikerforskning. Fortsätt, vi har väl ingen mer här nu. Allting är färdigt framforskar bara mekanikerna.
Faktiskt så får jag lov att säga att det känns som att det är lite harmoni i bland min savann här. Och jag har ju ingenting som räckt superlocka här. Det här ska ju fladdermössen in som jag sagt. VIP-gästerna, vi kan ju säga hej till alla de här. Hello! Fatt fatal. Jag vet inte hur många man kunde säga till. Det var fem om dem här nu. Då fick vi fyra. Det är inte billigt sätt att få konservationskredit om man har problem med det. Sweet dreams. Nej, du kan inte få med. Det är fem om dem då. Som här nu igen. Nu är de här jävla fjärilarna igen, eller? Satan vad de förökar sig. Tiden, alltså vi pratar ju... De, par, alltså, de sprutar ut ungar varje månad. Spelar ingen roll hur få jag sätter mig. Det är ett extremt hårt... Oj, vad populärt det här var. Hur mycket pengar får jag då? 191. $592. Det känns som att ni borde vilja ge mig mer pengar, eller? Ge mig träffa. Bara för det ska jag ju vara ännu girig och placera ut den precis där. Så att ni fattar vinkeln. Hej, hej, kompis! Du får inte gå utanför, förstår du va? Och du är törstig också. Du kan gå och pinka där. Herregud, jag trodde aldrig fjärilarna skulle bli så där populära. Och jag trodde inte de skulle föröka sig så himla hårt heller. Har vi bra donationer här då? Ja, 1600, det är mer. More in my liking. 2-4. Så är. Jävlar vad det här blev populärt då. Och det ser man ju, det drar folket genom vargarna då. Lejonen har kommit upp lite. Aporna har lite svårt att locka folk där då. Med 6 och 4 besökare. Överlag så är alla glada. Törst är väl det mitt största bekymmer. Ja, nu har det gått ner lite. Energi, hunger, törst. Vi behöver mer bänkar, mer och allt sånt där. Men jag tänkte runda av där nu. Så får vi helt enkelt fortsätta. Så kan jag sälja av de där fjärilarna i lugn och ro sen. Och sen ska vi fortsätta med att placera ut mer skyltar för utbildning. Vi ska sätta upp mer butiker här också. Jag tänkte att jag skulle försöka ha en butik på vardera sida här. Typ. Jag borde kanske ha något pissställe här också. Men mat, dryck, souvenir. Vänta. Souvenir, mat, dryck, mat, souvenir, pissoar och sånt där. Ja, vi får se hur det här blir. Vi ska kanske ha någonting här också. Blow up. Vi är inte klara här ännu. Inte klara ännu. Långt ifrån. Far from it. Så jag säger tack allesammans för att titta med mig i smutsen. Ni får gärna någon drop en kommentar så syns vi i framtida avsnitt. Game on.